Blodig och jävlig. Det är så man ska se ut, va? Ja, idag så spelar det ingen roll hur man ser ut. Hur var den här matchen då för er? Jag tycker vi kom ut sjukt starkt idag. Jag tycker vi har visat lite nerver de sista matcherna. Och det är lätt hänt, för det är svårt för folk utifrån att förstå hur mycket det här betyder för Örnsköldsvik. Vi kommer tillsammans idag och visar verkligen att vi ville vinna idag. Och jag är så sjukt stolt över att vara enda en i det här laget. Utan någon här hade du aldrig lyckats. Varenda en ska ha sån sjuk cred i det här laget idag. Men du som vet då, beskriv lite vad det betyder för bygden efter de här 7 ganska långa åren. För den här bygden så var det för 7 år sedan en sorgens dag. Då är det ungefär som att det går ut och det har varit en pandemi. Liksom, det var inte ens folk ute någonstans. Och att få mod att tillbaka upp till SHL igen. Det kommer att väcka den här staden på alla sätt som går. För varenda hjärta här inne, det är 1000 gånger större nu än det var innan. De är, alltså, för den här stan att moda SHL, det är så sjukt viktigt. Och det har märkt, som man tittar på serien som har varit nu, trycket som har varit här inne, ja, det är så sjukt magiskt. Det kommer att vara folk på stan idag i alla fall. Ja, du, det hoppas jag verkligen. Jag vill träffa dem, jag vill fira med dem. Det här är för bygden och alla ska vara med.